Varmt välkommen till Valla djurklinik. Vi sätter djurets helhet i centrum och här kan du känna trygghet för både dig och ditt djur. Vi erbjuder medicinsk och kirurgisk behandling. Vi har jour, kvällar och helger 365 dagar om året. Det innebär en vårdavdelning som är bemannad dygnet runt. Rehabilitering är en viktig del av dagens djursjukvård och vi erbjuder rehabilitering i egen bassäng som gör att din hund eller katt så fort som möjligt kan återgå till sitt normala liv efter operation eller skada. Valla djurklinik, för din bästa vän.